vilken... Det här checkar jag av på min bucket list. Ett fullsatt Dalhalla. Helt fantastiskt. Wow. Ja, det är mitt main stora huvudprojekt nu. Det är att beta av min bucket list. Jag har fyllt 44 år och jag inser att halva livet helt garanterat har gått. Så nu håller jag på att beta av den. Folk frågade, vad har du överst på din bucket list? Då kom det en liten tår och så sa jag, jag vill så gärna se Taj Mahal innan jag dör. Jag vill så hemskt gärna se Taj Mahal. I ett år, 2 år har jag gått runt och sagt, jag vill så hemskt gärna se Taj Mahal innan jag dör. Ända tills förra veckan, det var en kompis som frågade, vad fan är Taj Mahal? Jag hade ingen aning. Tempel tror jag, slott, herresäte, kloster, jag vet fan inte vad Taj Mahal är. Så jag var tvungen att googla, vet du vad Taj Mahal är? En indisk restaurang i Tanums Hede. Så jävla deppigt och gå runt år ut och år in med en tår i ögat och säga att man vill gå och få diarré på en restaurang på västkusten. Så jävla deppigt. Jag tror att det där är ganska symptomatiskt för vår tid. Hur har jag fått reda på det här? Att jag vill se Taj Mahal innan jag dör. Såklart genom sociala medier. Jag har sett det i Instagram, Facebook. Det är andra människor som vill se Taj Mahal eller har varit på Taj Mahal. Och så har det liksom subliminalt kommit in i hjärnan på något sätt. Jag har inte lyssnat på mig själv. Man måste göra det. Man har bara ett liv. Man lever bara en gång. Man har bara en chans att beta av sin bucket list. Listan över saker man vill hinna med innan man dör. Även om inte det är så här hoppa fallskärm eller bungee jump eller skjuta en giraff eller vad fan det är. Även om det inte är något coolt utan bara töntiga saker man vill hinna. Jag har bara töntiga grejer på min bucket list kvar. Jag har en liten dröm om att bli riktigt bra på tipspromenader. Det är inte en cool... Jag vet. Det är verkligen ingen hög statusgrej. Jag har gått mycket tipspromenader. Jag gillar det och det är lagom långa promenader. Det kan vara svåra, kluriga frågor och så. Men fan vad slarvigt de är skötta ibland. Alltså. Det är korta jävla... Satt upp en tips... Kommer du på festen? Nej, jag vet inte. Det är en dag imorgon också. Vi har tipspromenad. Då kommer jag. Och så går man dit. Och så har de tipspromenaden lagt ut frågorna i trädgång. Sitter en med tuggummi och frågar på skottkärran. Sitter en på... Vad fan, är en kilometer? I alla fall ska min tipspromenad vara... Jag vill inte vara petig och gnällig, men alltså vad fan, om du ändå gör en tipspromenad, gör det rätt. Jag eldar upp mig, jag vet, men alltså vad fan, sätta plastfickor med hålet uppåt. Vad är det för jävla pack som sätter ju den neråt. Hålet ska ju vara ner, men då trillar ju pappret ju. Nej, för fan, du sätter ju ett häftstift igenom ju. Plastficka, papper, plastficka, bark som låser fast. Om du exponerar man sig för möjligheten att någon tar pincettgreppet och rycker lapp. Ja, men om den människan gör det, då är den människan satan! Och skulle inte ha varit guden på festen från början. Det finns några enkla jävla tipspromenadregler. Det ska vara lagom långt mellan frågorna. Fråga, schnitzel, eller om det heter schnitzel, jag glömmer alltid kolla. Plastband, inte pressat kött med panering. Schnitzel, går du till den? Vad fan är nästa fråga? Har bara schnitzel? Där är nästa fråga! Och så går man till den. Så ska du hålla på. En bra jävla tipspromenad. Hur svårt ska det vara? Jag ska skriva en bok om det här. Köper ni min bok om tipspromenader om jag gör den? Jag frågar, köper ni min bok? Ja, tack. Den är ganska många. Den är ganska dyr också, det glömde jag säga. Om alla här inne köper min bok om hur man gör bra tipspromenader, då ska jag ta de pengarna och så ska jag satsa på den fetaste drömmen jag har på min bucket list. Och det är att göra världens längsta tipspromenad. Alltså det ska vara... Nej, men alltså 10 000 frågor. Men sånt jävla svarsformulär. Det ska inte vara analogt alltså. Det ska vara som en Iron Maiden-affisch. Så jävla stor ska svarsformuläret vara. På masonitskiva också ska det vara. Du vet, det ska vara masonitskiva. Eller MDF, 22 mm. Ska väga 60 kilo den jäveln. Måste släpa med dig upp på berget. För uppe på Kebnekaise sitter och fråga ett. Måste upp på Kebnekaise. Är det på sommaren? Knappast. Det är på vintern. Det är 30 minus är det. Och det är fullt med HIV-smittad varg där uppe som jag har släppt ut. Så jävla farligt. Då får man ha varma kläder på sig. Nej, man måste vara naken, annars får man inte vara med. Och man måste visa upp läkarintyg på att man har torrexem över hela kroppen. Man får inte smörja in dig någonting. Man måste vara naken, torrexem och HIV-smittad varg överallt. Det är fråga 1 av 10 000. Och det är skrivet med små bokstäver som fan. Man måste ha loop. Nej, det är inte det heller förresten. Kommer jag på nu. Det är binära tal. Bara 1 och 0. Så man måste räkna om i huvudet. Så jävla svårt. Folk kommer dö som flugor. Första 5 säsongerna ska ingen överleva. Ingen. 0. Alla dör.
såna riktiga jävla daredevils, galna cowboys från Australien kommer och bara, oh, I'm gonna give it a shot. Dog med en gång, fråga två. Så jävla kallt. Norrlänningar är de enda, från Boden, såna riktiga jävla fjälljägare som bara, jag ska gå tips promenaden. Jag har inga ben, men jag går en dag på ren jävla vilja. Ni vet såna där norrlänningar som kan fiska upp fisk ur bäcken med bara basrösten. Kom upp i bäcken, annars blir jag besviken på dig. Såna jävlar. Jag ska gå tipspromenad. Mamma! Mamma, var är pappa någonstans? Han har gått tips... Han är död. Han är borta, muerte. Han finns inte med. Han har tagit bort sig genom att gå tips på Appelqvist tipspromenad. Det är något. Han är borta. Men när kommer han tillbaka? Han kommer inte tillbaka. Han är död. Och jag vill inte se någon jävla vatten i ögonen på dig för att gå in på rummet dit. Faren har varit död i flera timmar. Fokusera på uppgiften. En jävla sörjande. Varför gjorde han det? Han ville vinna priset naturligtvis. Högsta pris är ju världens största marsipangris. 1000 kilo. Till hälften doppad i choklad. Till hälften? Ja, du måste ju hålla i ena halvan och doppa i andra halvan. Men mamma, kan man inte doppa och sen städna och sen ta nytt grepp och doppa? Absolut inte. Det blir ju märken på chokladen. Men det blir ju märken på marsipan. Det kan inte bli märken på marsipan. Du kan hålla i marsipan hur länge du vill utan att det blir fingeravtryck. Men tar du så mycket som en sekund i nydoppad blockchoklad, ja, det blir fingeravtryck som inte går att sudda ut med. Möjligen om du skulle ta värmepistol eller hårtork eller liknande. Men det är ett jävla jobb. Men jag vill inte att vi ska fastna i konditoriprocessfrågor. För far din är död. Han är död på fjället för Appelqvist har dödat honom med sin tipspromenad. Tänk om det är två pappor som får lika många poäng. Hur gör man då? Då blir det utslagsfråga. På något kanske har de fyllt ett jättestort akvarium med makaroner. Och så den som har gissat närmast på hur länge de är kokta. Tänk. Mamma, pappan din är död, sluta prata innan jag dräper dig. Tänk om pappa vinner grisen, tänk om pappa vinner högsta pris. Hur ska han få hem den? Han är inte ens far som är så stark kan bära hem en gris på 1000 kilo. Nej, då får de hjälpa honom, då får fjällräddningens dubbelhelikopter hjälpa honom att lyfta grisen. Hur då? De tar vajrar under magen på grisen. Men mamma, tänk om marsipanen är mjuk och de flyger iväg och ser hela grisen bara skivad och ligger kvar på. Alltså nu när jag hör det så det låter ju lite som att jag har fokuserat på problemen. Men jag är glad att ni delar min vision. Kära Dalhalla, ni är en underbar publik. Tack.